Nej, vänta här nu ett litet tag. Jag vill också veta. Ska vi behöva dras med kvinnor i parfymeriet? Ja, på slutet i filmen, då rider gänget iväg. Men hjälten, han brukar bli kvar med någon tjej eller så. Det kanske inte skulle skada med lite kunskap hur man tilltalar en kvinna här. Ja, men hur tilltalar man någon som inte vet vad hon själv säger? Man nojsar och ler! Man skämtar! En kvinna älskar att flissa! Man är jävligt charmig helt enkelt! Hej. Vad kallt det är. Som flickan sa när glassgubben gjorde sig på min dag. Jobbar du här? Jag jobbar här och glassgubben jobbar där. Jag skulle vilja... Ja, det ville glassgubben också. Men då gick det som det gick när det gick. Ha en kräm. Ja, sådant läder ska sådan smörja ha, som flickans pojkvän sa. En nattkräm? Ja, den här historien utspelar ju sig på dagen. Den där kanske. Finns den i större förpackning? It's not the size, it's how you swing it, som glassgubben sa. Nej, det här vill inte jag vara med om. Jag tror jag förstår. Men det gör inte jag, för om glassgubben fick spö, smälta han sen då? Nej, jag fattar.